Nu kör vi igen. Jag är på väg ut. Ska jag på en sån där ögonbottenfotografering igen. Och så man hittar nycklarna i fickan. Så. Så. Nu så. På väg till bussen. Murig dag i Storvik. Nu ska jag ska alltså åka till Gävle på en sån här ögonbottenfotografering som jag gjorde en gång tidigare. Ja, det var ju i våras någon gång det. När jag var ute och vloggade sist om det. Och det gick ju ganska bra den gången. Får vi se hur det går den här gången. Jag måste gå hem igen. Jag glömde en väldigt viktig sak hemma. Men så är jag när jag stressar. Då glömmer jag saker. Fast stressa ännu mer. Får nästan springa in, för det var typ 5 minuter till bussen skulle gå när jag gick hemifrån. Nycklarna. Här tytas det. Oj, oj, oj. Hej. Hej. Ja, jag glömde någonting viktigt. Så ja. Där har vi viktiga papper. Jag ska på ögonbottenfotografering. Nu får man skynda sig ordentligt. Det är inte många minuter till den där jäkla bussen kommer. Jag har inte ens tid att kolla hur lång tid det är. Och ja, med en jäkla otur så får jag väl ta och ringa och ställa in alltihop. Jag hann med bussen precis. Men inte var det många sekunder kvar för att missa den. Så nu är man på väg mot Gävle. Just det. Så är jag. Jag vill strax stanna för Gävle. Gävle sjukhus, Västra vägen. Man var framme i Gävle igen. Det var ett tag sedan man var här. Se, jag ska stoppa ner lite papper i väskan och stänga väskan. Slänga upp väskan på ryggen. Så det kan jag inte göra. Nej. Har alltså problem med en arm, så jag kan inte böja ena armen riktigt ordentligt. Där får jag väl ta och kolla upp på det här sjukhuset en annan gång. Nu är man alltså i Gävle. Nu är vi vägen här. Här har man satt upp någonting nytt. Man kan se hur många cyklister idag, hur många cyklister i år, hur många fotgängare idag, hur många fotgängare i år. Och sen när man går förbi den här skylten, ökar den här då? Nej, det hände ingenting. Bluff. Nej, nu fortsätter vi upp mot sjukhuset. Alltså hela sjukhusområdet i Gävle har ju blivit mycket bättre, det har blivit finare och allting. Och där trodde jag att det skulle vara en trottoarkant, och det var det inte. Så går det om man inte tittar om man sätter fötterna någonstans.
Då är man på väg hem igen ifrån ögonbotten, fotografering i Gävle. Alltså, jag vill inte hålla på och filma inne på sjukhuset för att det kan ju vara folk där som inte vill vara med på film så att säga. Så att, nej, det gör man inte. Och sen när jag klev in på sjukhuset då fick jag en indikator att batteriet på min kamera var slut. Ja, 50% när man åkte hemifrån, men slut när man kommer fram till Gävle. Så är det ju ibland. Nu snurrar den här på powerbank för att den måste ju ha ström så att säga. Ja, nu blir det åka hem, lägga sig och vila. Vi har ju så bra här i Gävleborg att landstinget betalar bussresan när man har tid på sjukhuset, så att man åker ju gratis, så egentligen så jag får fundera på att hoppa av i Sandviken. Visserligen, Sandviken, Storvik, det har jag ju faktiskt busskort, så att den vägen, den behöver jag inte betala. Sist jag var på en sån här ögonbottenfotografering, då var det så soligt ute, så lärde jag ha solglasögon när jag åkte hem, men så illa är det inte idag, men sen ska man nu föra på någonting roligt också. När jag ändå var där så gjorde jag synundersökning för körkortet, och fast jag hade de här dropparna i ögonen och ser jättesuddigt på långt avstånd, så klarade jag testet för körkort. Ja, med glasögon då. Och ikväll när jag kommer hem, när jag fått ur de här jäkla dropparna ur ögonen när jag har slutat verka här som de har hällt i, då ska jag sätta mig och fixa lite med min nya kanal. Jag håller på att starta upp en ny kanal. Kanalen finns, men det ligger bara en video där just nu. Backes World heter kanalen. Jag kan länka till den i beskrivningen här nere. Det kommer bli en engelsk kanal med musik, helt enkelt. Då är vi i Sandviken och det har visat sig att den här bussen går inte till Storvik, utan den går bara till Svarpagatan i Sandviken, så att jag får ta och kliva av här vid Resecentrum och vänta in nästa buss mot Storvik. Sandvikens Resecentrum en lördag eftermiddag. Det ska strax komma en buss 14.30, så den går mot Storvik, så det är väl bara att stå här och vänta en liten stund. Det är typ 3-4 minuter kvar till den ska komma. Om den inte är sen, det vet man aldrig. Det går ett tåg här mot Storvik, Falun-Hallsberg tåg. Men det tänker jag inte ta, för då får jag gå så långt när jag kommer hem. Annars tycker jag det är lite trevligare att åka tågen och åka buss, men ja, nej, det får bli. Det får bli en tur med bussen mot Storvik idag. Jajamensan. Jag kom ju med den där bussen, men ja, träffa en kompis på bussen och tyckte att då kan man inte sitta och vlogga. Nu är det kväll i Storvik. Titta, här går jag i gatlampans sken. Och jag ska åka ner och handla på affären och jag fick så bråttom så jag tog inte med mig rätt kamera, så nu fick jag vlogga ifrån
telefon istället. Då är det lite annan kvalitet. Nej, jag fick varken selfie stick eller rätt kamera med mig. Då får man blogga ifrån en liten S4 Mini som jag har som telefon just nu. Ska du försöka fixa en lite bättre telefon här snart. Ner mot Konsum i Storvik. Jag fick åka iväg och handla ris. Ris hade tagit slut när man skulle laga mat. Och så är det ibland. Konsum i Storvik. Coop Konsum heter det nu för tiden. Hette ju bara Konsum förut. Mörk parkering. Här är vi ris. Då var man klar på affären och jag kan väl säga att jag tackar för mig. Vi hörs igen.